Riksbankens direktion har beslutat att höja styrräntan med 0,5 procentenheter till 3 procent. Riksbankschef Erik Tedén, hur motiverar ni det här beslutet? Men inflationen i Sverige är alldeles för hög. Tittar vi på våran eh, huvudsakliga målvariabel KPIF som det heter, är den över 10 procent. Tittar vi på underliggande eh, inflationstal, de som exkluderar till exempel elpriser, så är de också på väldigt höga nivåer. 8 och stigande. Eh, så att det här är helt enkelt långt ifrån vårt inflationsmål. Det är huvudsakliga skälet till att vi idag valde att strama åt penningpolitiken lite ytterligare genom att höja räntan med 0,5 procentenheter. Mm. Blir inte det här väldigt kännbart för alla som har lån? Det blir kännbart, det blir framförallt kännbart för de som, som du säger har lån, har höga lån och har lån till rörlig ränta. Och det finns ett antal sådana hushåll. Det här har ju vi på Riksbanken pratat mycket om att det kan bli nya tider, ändrade tider och nu har de kommit. Men det är också så att det som drabbar alla hushåll, även de som inte har lån, det är den höga inflationen. Den gröper ur köpkraften med en mycket hög precision. Eh, och därför är det så viktigt också för hushållen att vi lyckas med det här, att få ner inflationen till 2 procent. Då kan vi få tillbaka vår köpkraft. Mm. Eh, och, och hur ser det ut framöver? Kommer det fler räntehöjningar? Det är väldigt svårt att säga. Vi pekar den här gången extra mycket på hur osäkert det är med prognoser och också med prognoser över våran styrränta. Men vi säger ändå att på, eh, framåt våren, här, vi har ett möte i april, så det troligaste är att vi kommer höja ytterligare 25 eller 50 punkter. Men det kommer också bero väldigt mycket på vilken data vi får. Data över hur svensk ekonomi utvecklas och hur inflationen utvecklas förstås. Eh, så att det är så vi har sagt idag. Och När tror ni då att inflationen kommer att sjunka tillbaka? Ja, enligt prognoserna, nu är de ju på väldigt höga nivåer, så kommer det redan här i januari börja gå ner och sen går det kontinuerligt ner under nästa år. Och om energipriserna utvecklas i den riktning som det sägs i prognoserna nu då kommer det gå ner ganska snabbt. Den stora utmaningen är det att se om det kommer ner verkligen till 2 procent och stanna där. Också för återigen den underliggande inflationen. Till exempel tjänste, tjänstesektorn. Det är det som är det svåra att se. Att inflationen kommer att komma ner det kommer att göra bland annat på grund av att elpriserna har gått ner så mycket sen sist. Mm. Hur säkra är ni på att inflationen kommer att komma ner? Men vi är rimligt säkra på att det kommer att gå den vägen, bland annat för att vi ser att till exempel energipriser är på väg ner. Men helt säkra är vi förstås inte, det är en prognos. Och det man kan vara helt säker på dock, det är att direktionen och Riksbanken kommer att göra allt för att inflationen ska komma ner till 2 Och det är ett viktigt besked till hushåll och företag i Sverige, att det är 2 man ska räkna med på sikt.